Det här momentet alltså, det går inte att greppa. Så om jag går upp här, så det blir ju bättre där borta, men kan inte låta bli att filma lite till. Alltså en underbart härlig känsla i kroppen nu, det går inte att beskriva. Det, man känner sig levande deluxe! Det här är det bästa som finns i liv alltså. Och göra det här ensam, det var mycket bättre än vad jag trodde. Faktiskt. Det var helt magiskt, man bara trippa fram. Tralalalala. Oh, vilken picture! Ja,